i LA. Konstigt nog, va? Det har aldrig varit förut. Nej. Vi är på väg till CGS. Det är rehearsals idag. Och vi ska åka dit och snacka lite med Berlin och vi ska snacka lite med Stockholm Magnetics och så vidare. Kolla på den nya studion. Jag hörde att det är ett nytt ställe. Jag har fått adressen här nu. Fått ett specialpass så vi kan komma in backstage här nu. Dagen innan den stora matchen. Ett CGS coverage. Här står vi på en flygplats, Santa Monicas flygplats faktiskt. Där detta året ser ni den här. Precis, den här hangaren. Där kör de CGS 2008. Slope är på plats som vanligt. Och idag ska vi ta och snacka lite Stockholm Magnetics. Eventuellt med lite DJ Wheat. Och vi också satt upp ögonen på för att få lite information om årets upplaga. Intresset, nej, sådär kanske. Jag ska åka dit och kolla imorgon i alla fall. Imorgon så är det ju faktiskt den avgörande matchen. Berlin Alliance vs Stockholm Magnetics. Så imorgon kommer vi garanterat att vara här. Så ja, det kommer bli helt klart bli intressant. Och... fan, det är intressant. Ja, men det blir soft. Men hur har det varit att gå från... Vad var det? Vad heter den förra? PGR, ja. Forgotten Racing till Forza. Eller? Ganska lätt, faktiskt. Var det lätt? Ja. Skönare spel nu? Ja, skön. PGR till. Det var lite ett problem där inne. Vi var och kikade lite precis på bilarna. Jo. Vad berätta för oss? Vad var det som var lite störande där? Min bil ser jävligt lik ut. Yggdrasils bil från Berlin, så det kan ju bli problem. Och lika så omvänt för de andra, eller? Är det så? Det blir lika sånt för din medspelare, fast den andra bilen då? Nej, inte riktigt. Inte riktigt, bara för dig då? Ja. Eller för honom blir det ju... Ja, det är han det blir problem. Honom får känna igen dig och den andra killen. Ja. Och kommer det lösas eller kommer ni behöva leva med de bilarna? Jag vet inte faktiskt. Han frågade oss om vi var okej med de där färgerna och vi sa nej liksom. Så vi får se vad de gör och vad de kan. Så imorgon gäller det. Hur pass säker känner du dig mot Berlin? Eller är det 50-50 just nu? Ja, det kan man säga faktiskt. Jag menar, känner du dig säker? Hur känner du med din medspelare? Är han på samma nivå som du är? Eller är han bättre än vad du är? Eller hur känner du? Beror på hur man ser på det. Han är snabbare. Han är en av de snabbaste. Men snabbare måste betyda bättre då? Eller? Inte nödvändigtvis. Alltså, man måste vara smart också med krocka. Krocka är ju så jävla stor del av spelet. Det är så? Det är inte som Trackmania att köra igenom andra. Nej, precis. Det är bara att köra hur man vill. Heaton valde ju att byta ut 4 spelare. Han valde att byta 5. Men medan Berlin bara valde att byta 2. Kan det betyda någonting? Just det här med erfarenheten av att spela på stor scen, publik och alltihopa. Tror att de har fördel där bara för att de har erfarenheten? Fler spelare har erfarenheten av det? Nej, jag vet inte. Alltså, de vi har ju varit på SG och sånt. Ja. Men CGS är väl lite annorlunda. Beroende på att man spelar inte bara för sig själv, man spelar för sig. Precis. Och, det är lite annorlunda press. Precis, jag menar, tänk om du kommer i sista positionen där, just när det gäller dig. Om du kör sista racet, det är helt avgörande. Ja. Att forsa i sista spel. Ja. Hur går dina nerver då? Går de upp så in i helvete eller håller du dig lugnt? Tjena! Jag tror jag är bättre än vissa andra på att hålla mig lugnt. Ge mig en score i... Kan du ta chansen att score i den här matchen mot Berlin? Totalt? Ja. 25-23 kanske till oss. Ja, det blir så jämnt i alla fall. Jag tror det blir ganska jämnt alltså. Jag vet inte, vi har sett i nordamerikanska säsongen så
har ju CS-matcherna avgjort sjukt mycket av totala score. Det blir sjukt många så här, stora score. Vilket spel skulle du känna säkrast att ha som sista spel då, om det kommer en avgörande situation? Hade du velat ha det själv där, eller något annat spel som du känner att ni är mest säkra på att vinna i den här matchen? Skatan är nog ganska, ganska grön. Ja, som sist skulle jag tänka mig. Känner du dig säker i din match eller är du nervös? Alltså, innan jag kom hit så tänkte jag 5-1. Men sen spelade jag på de här jävla skärmarna. Och de är så jävla dåliga med sitt screenlag. Så... Ja, du är inte nöjd? Nej. Men... Så vad gör man då? Får man försöka anpassa sig eller hur gör man? Ja, man får anpassa sig. Man kan inte spela liksom. Man får spela lite mer på känslan. Har du möjlighet att spela på hotellet eller hur? Jag tog med min 360, men just nu känns det som det är fan ingen mening att koppla in den. För där har vi vanlig TV. Okay. Men i prackrummet så har vi de rätta skärmarna. Så det är bara att sätta sig där. Men du har prackrum på hotellet? Eller det här alltså, menar du? Det är i liksom, Oakwood Apartments. Oakwood, ja de har okej. Okay. Jag förstår. Så vem är det du möter imorgon? Vad heter din motståndare? Han sitter där. Han sitter där i blått? Ja. Där ser man. Lille även. Och var kommer han från? Tyskland. Han är tysk. Han är den enda tysken i Berlin. Eller är det fler tyskar? Ja, det är enda tysken i tyska laget. Och har du spelat mot han förr? Ja, jag vann emot han på Combine. 5-2 tror jag. Okej. Men han hade inte frackat så mycket för det. Men du har löpt mycket nu? Ja, nu har jag spelat mycket. Men det känns som jag måste spela ännu mer liksom, så jag vänder mig med de jävla skärmarna. Båda Dova så bör vi ha liksom en chans att knipa poäng. FIFA, han spelar ju bättre än deras också på Combine. Så där borde vi också kunna ta det. Forse är lite random, så det är bara B och hoppas på det bästa. Låt oss säga att det blir 2 raka förluster. Då är ni helt ute och då blir det hemgång direkt på måndag. Ja. Vad gör man då? Må man vänta tills nästa säsong då? Ja, i princip. Jag tror inte det är något att göra faktiskt. Kan du springa iväg och köra VCG igen? De har ju inte Doha längre. Har de tagit bort det nu? Ja, de kör ju World of Fighter nu. Och det är någonting du spelar också? Jo, jag spelar det, men qualifying lär ju vara när jag är här i Los Angeles. Är det svenska qualifying då eller? Ja, jag tror det. Om vi ens har någon i det. Ja, om de inte har den så kanske du kanske får åka ändå. Jag menar, VCG Nordic kanske känner att du är bästa alternativet för svensk del. Vem vet. Okej, men vi får ta och lämna det så här, så vi önskar lycka till imorgon.